Nej, vi kanske ska skrubba uppdraget då, så kör något annat. Ja då, det här kommer nog bra. Vad som hände var helt enkelt att jag... Det här kan faktiskt folk lära sig av. Om du förväntar dig att någonting ska vara på ett visst sätt, då är det svårt att bortse ifrån vad du förväntar dig. Förstår ni hur jag tänker? Mm, det är inte en dålig läxa att lära sig, så jag är bara glad över att vara lära exempel på den här punkten. Utan taxa. Jag kommer hålla mig relativt lågt i alla fall. Fyra. Som sagt, vi har inte jättebråttom. Nu sjönk det. Vanliga DCS-buggar som händer ibland, framförallt då barn sitter på internet. Men också ibland bara för att någonting känner sig för det. I alla fall, det finns i alla fall vissa fördelar med att jag har lärt mig trimma den här helikoptern ordentligt. Slipper sitta och tjura honom på spaken hela vägen. Precis, ja. det hade varit väldigt, väldigt stelt. Det är 30 minuters liksom kramp. Ungefär så. Jag gör så att jag ställer upp i mitten och så kan ni ställa upp på varsin sida. Mm. Okej. Okay. Jag ställer lite högre. Så man har lite avstånd med start i alla fall. Jag går upp och så lägger jag mig i högervarv runt. Ön så att säga, så hakar ni bara på. Okej. Okay. Ja, så startar vi samtidigt i början också. Jo, men vi brukar ju komma ifrån varandra vid starten då, så här. Fyra redo. Jag ligger i alla fall på någorlunda rätt kurs. När vi kommer fram till Hern så kommer vi att säga hur många optioner i bolaget får vi. Hur gick det med det där raffinaderiet? Ser du raffinaderiet därifrån? Du har ju lite för oss. Jag ser rök. Mycket, mycket svart rök. Frågor på det? Need I say more? Jag kan ta en närmare fotorunda. Vi kan till och med se till att Carl Blid får en luftburen inspektion av området på vägen hem. Vad säger ni om det? Det gör honom säkert jätteglad. Nej, nu blir han jätteglad. Kan vi ta honom över vraket också som jag sköt ner? Två andra. Jag frågar han som bara Airfix som sköt ner helikoptern. Jag tror att vi går mot Lar sen. Det är lite närmare än. Det igen, vi går mot Lar efter slutfört uppdrag. Den är din.
Har ni hört när han teleporterar taliban också? Nej. Han teleporterar taliban. Han teleporterar taliban. Han teleporterar taliban. Han teleporterar taliban. Han ska länka den i Discord. Mjäki, mjäki, det som han är i mässig. Det som han tjockar stigen. Han är full med rättighet. Alltså jag växte upp med den låten. Där, liksom på kassatiden så snubblade jag över den. Ja, visst. Och jag har lyssnat, jag har hittat... Jag, hello, Puffin! Jag identifierade vilken låt det var också. Den är gjord av en... Den är gjord av... Alltså, oturligt nog så är det gjord av en chik. En indisk chik som är en rätt populär artist. Och han bär ju dessutom en turban, stackaren. Japp. Men musikvideon till... Jag tror det heter Harafateva eller något sånt. Haraf El Jalva eller något sånt. Är helt vansinnig, för när man har hört du teleporterar, eller han teleporterar telefon, då hör man ingenting annat. Nej. Nej, men det är ju så, det är samma sak med hatten är din och de här. Hatten är din, hatten är din. Det är möjligt att om man skulle kunna liksom arabiska det, så hade man liksom hört någonting annat, men nej. Ja, den är, de är sjuka de där verkligen. Det är liksom typ de första såna här memes på internet typ. Det är strålfisk till alla, han sa testa på det. Regering, en viking, hans kurs av panik. Läcka bränsle. Caterpillar precis fick ett värre problem. Där ryker du, ja. Var är jag någonstans? Där är jag. Nej. Avbryter anfallet. Är luftvärdställningen på berget den enda som finns kvar? Frågat kom. Ja, det verkar vara så. Och så finns det en nere i dalen också, fast den är egentligen inte... Den kan du undkomma om du flyger en bra bit norr om vägen, om du ska flyga österut. Jag hade tänkt komma in västerifrån. Det är nog smart. Jag undviker positionen på höjden helt och hållet. Det finns en som är utskjuten. Den kan du flyga över, så att säga. Alltså, jag hade tänkt att... Mitt i stående vägarna korsas. Där har vi någonting här. Där har vi en... Eldigstånd. In i helsiken. Vad är jävla det som händer med i alla fall? Shooter till Airfix, kanal 16. Shooter, Airfix. Har de andra helikopterna kulsprutor monterade? Det kan jag inte se. Men det har lansat trupp. Helvete. Det var inte riktigt de nyheter jag ville höra. Winchester på raketer. Fokusera på truppen. Försök skjuta lite på kanon på dem, kanske när de springer. Mm. Ska vi göra ett försök. Shooter har stan i sikte. De är på väg mot er från helikoptern typ. Svar ja. Fan att man gjorde ett nybörjarmisstaget och blev nedskjuten. Det är lugnt, vi har det snart.
uppe i luften? Ja, tre helikopter har lyft. Nej, de skjuter på dig. Ja, jag flyger nästan på dem. Undvik att flyga rakt på dem, är du bussig. Jag behöver fortfarande topcover. Ja, jag sköt på truppen i alla fall. Bra, fortsätt med det. Se om du kan hindra dem från att närma sig området. Så länge som jag kan sätta någonting emellan truppen och min helikopter så borde jag göra mig fint med att kunna köra en upploppning i alla fall. Kan du bara få dem att ta skydd, tror jag vi vinner tillräckligt med tid. Det borde ni, därför att jag är rätt nära nu. Jag är Winchester på kulspruta också. Eller på men fan också. Jag är tom. Jag prövar. Det är inte någon rök dock. 378 är soppa kvar nu. Stick hem. Vi kan inte göra någonting mer här. Inte mycket i alla fall. Fortsätt. Det är rök. Jag ser röken. Det finns sig truppen i närheten. Ja, de är norr om röken. De är i det här stora öppna området. Jag fattar att de borde kunna sätta... Ser du det gula huset? Nej, jag ligger för långt för att kunna utmärka någonting. Jag fokuserar mig på att försöka sakta ner den här helikoptern just nu. Gå gärna lite söderut. Du ligger rakt på oss nu, men om du bara går lite söder om röken. Låter röken. Just nu så kommer det här bli jäkligt knepigt. Jag är van vid att landa en betydligt tyngre helikopter. Jag ligger så högt nu, men nej. Muffin går 105 mot LAR. Fan! Ah, det blir det. Lite undan manöver bara. Säg att det är nära nog. Eller måste jag landa rakt på? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg. Jag har visuellt på en infanterist borta vid byggnaden, men det står ingenting eller någonting sånt. Nej. Behöver jag flytta närmare? Jag ska se. Nej, det behövde jag inte. Stick. Hade tänkt det. Träffade lite infanteri i alla fall. Här ser man. Killed red unknown in infantry. Okay. De var typ 200 meter från våran position. Eller så att det inte är bättre med siktet, men det kommer. Kurs till LAR. 105. Min kära flyg, fan. Den bara glider på. Jag är på 7000 fot. Bra jobbat. Jag håller mig i mitten tills det... Jag håller mig i mitten och tar en östlig kurs ut ur området. Det vore synd om vi utsatte Terblid för två stycken helikopterkrascher på en vecka. Räcker det med en kanske? Det gör nog det. Ja, vi har räddat honom i alla fall så det är bra. Det är ju... LAR Airbase. Airfix sitter också upp längre över att han inte får ta spakarna. Nej.
Nej, det är lugnt. Se som så här, vi lever allihopa i alla fall. Det är kort, vi lever också. Även om jag tappat två plan så. De kommer att hyra att ersätta. Jag tror det kommer att kosta hela vår budget. Blid lever. Ni också. Det faktum att Blid lever gör honom inte generös. Nej. Det är svårt att vara generös när man inte gör. Nej, men vad jag hade lite panik över var att jag trimmade om precis innan landningen och då lyckades jag hålla in spaken för länge eller hålla in knappen för länge. Håller man in knappen för länge så låser sig spaken helt och hållet. Det är inte kul. Det är liksom det absolut sista man vill ska hända under det att man försöker landa en helikopter. För att landa en helikopter, det är tillräckligt jävla irriterande som det är. Framförallt, jag är van vid att ha hjälp på vägen ner av att helikoptern är betydligt tyngre. Ja, just det. Så för mig var det liksom, åh helvete, jag behöver värde mig vid att den här helikoptern faktiskt vill stiga. Inte, oj, nu behöver jag bara dra av lite på gasen så kommer den här helikoptern sjunka automatiskt. 282 i bränsle, jag är på väg in mot LAR. Som helst problem även om man gör en sväng runt om också. Nej, det är inga problem med eget bränsle. Nej, jag har dragit ner på soppa eller på farten också nu, så jag ligger snyggt över 85%. Får vi se. Tycker du om att behöva göra ytterligare en mellanlandning? Han är nog nöjd och glad som det är. Han är förvånansvärt tyst bara. Ja. Det är en udda flygplats. De har så här, det är som en lång allé liksom, så här, med träd bredvid och mellan landningsbanorna. Det är din bortförklaring om du håller det. Nej, det är ingen bortförklaring. Det var ju inte landningsbanan. Det var ju avenyn mitt in i stan. Liksom. Med spårvagn och körde där. Liksom, treans jävla skit. Så ska vi till långdrag. Vad fan är den här? Nej då. Nej, jag korrigerade lite liksom. Sen fick jag en sån jävla studs. Och sen var det bara kört. Klantmisstag, men det är så det. Oerfaren. Nej, jag har landat den här jävla kärran 50 gånger. Så att det... Jag tror jag har visuellt flygfältet rakt fram. Det är korrekt. Det har du redan sagt att du har. Menar du att du ljög första gången? Nej, jag bekräftar bara att jag nu verkligen ser detaljerna av flygfältet och inte bara har visuellt på det generella området. Jag ligger i princip... Du sitter alltså där framme och ljuger för oss som sitter här bak och inte ser någonting. Det var ju förtroendeingivande. Titta, Godzilla! Detta är kapten som talar. Allting är just nu bra. Som kapten är det mitt jobb att säga att allt är väl. Absolut ingenting av vad oro jävlar. Detta är kapten som talar. Vi ankommer nu LAR. Vi kommer inte öppna taxfreen på flygplatsen. Vi kommer inte öppna öl. Vi har inte... Vad sa du? Käft! Vi kommer inte att ha någon slags dricksutdelning under flygningen. Vad säger du? Kad, vill du ha en till öl? Gärna. Här, varsågod. Tack, tack. Då ska vi bara plocka upp... Hör du, Kalle, vill du ha... Alltså, har du whisky där? Får man smaka lite, eller? Sa du någonting där framme? Jag försöker hitta den sista piloten så att det kan bli viktigt fulla på en vägen. Mitt emellan landningsbanan, eller ja, till höger om landningsbanan. Jag tror jag ser dig. Mellan landningsbanan och taxi. Det är antingen del så är det ytterligare en av de där väldigt konstiga buskarna. Nej, han geobromsade för att kunna komma in på taxibanan väldigt fort. Precis.
Jodå, jag ser den. Nej, det är inte riktigt fullt i helikoptern. Det finns nog plats åt paffen också. Jag vill bara berätta att mitt flygplan flyger fortfarande. Det är fantastiskt. Det är bara ner på 40 kilo bränsle, men... Uppsan. Uppsan, det gick bra. Det gick bra. Ja, jag kommer ombord. Fan, i öl. Jajamän, här, varsågod. Tack. Pssst.